Jag lever drömlivet. Shit vad mycket snö vi har fått alltså. Och så länge också. Men nu säger de att det ska bli plusgrader och det ska regna bort. Och lagom tills dess så snöar det ännu mer. Inte mig emot dock. Having fun. Och jävla kul om jag ska vara ärlig. Nu börjar jag bli lite kall. Jag klädde inte på mig för att jag skulle hoppa runt i snön. Så jag har inga överdragsbrallor och inga alltså skyddande jacka eller något sånt där. Jag skulle bara skotta snö. En liten varm brasa på det här. Helt dyng. Sötnosa. Jag fick sån feeling efter att jag hade Lucia-plåtningen med mamma förra veckan. När jag satt och gjorde den här Lucia-kronan och satte på grönt och lindade rött band runt den. Det blev så himla fint. Och sen i helgen så var vi hos några kompisar som vi alltid har så här lilla jul tillsammans med. Och då tänkte jag att jag skulle ta med mig en liten present. Så att jag tog en loppad ljusstake och så klädde jag den på samma sätt egentligen som Lucia-kronan med lite grönt och med rött band. Och så satte jag i gröna ljus och det blev så himla fint! Och det i sin tur, helt besatt blev jag. Så att det i sin tur ledde ju nu till att jag även kände att jag var tvungen att göra någonting liknande till mig själv. Jag loppade den här ljusstaken i grunden, den här svarta som man både kan ha stående på bordet, men det fanns också hängen till den, vilket är toppen. Så satte jag bara på lite grönt, lite rött band och också det här lite polkarandiga tyckte jag var fint att ha som upphängning. Och gröna ljus, alltså gröna ljus är grejen. Ja, så att nu är jag ju typ sist ut på den här planeten att bli helt obsessed med rött och grönt tillsammans. Det som har varit typ min mest avskydda kombination, jag vet inte, jag har bara inte klarat av rött och grönt. Jag har tyckt att det har blivit för tungt tillsammans. Men det är faktiskt det är inte så konstigt att det är julens färger liksom. Måste jag hålla med om nu. Nej, men så att jag var ju tvungen att gå ut på second hand och försöka, vad ska man säga, mata min nya besatthet nu med sånt som jag saknar. Så att jag hittade bland annat ett väldigt traditionellt julpynt. Den här granen. Ljusstaken. Så himla fint tillsammans, rött och grönt. Alltså vad har jag levt under för sten? Jag vet inte. Sen har jag också hittat en grytvante som jag ska dekorera köket med. Jag har köpt diverse olika band. De här var visserligen inte second hand. Jag har hittat en tomtetallrik. Vad heter det nu? Hej tomtegubbar. Från Uppsala Ekeby Gävle porslin. Alltså så fin. På den här lilla jul då hos mina kompisar så vek jag den här stjärnan. Så jag har hittat 2 stycken röda ljusstakar. Bara plain röda. Och den här fantastiska linneduken. Alltså oh my god. Om ni såg min second hand julvideo så var jag på ett ställe som heter Kinnekull Antik. Och jag såg när jag var där den här tomtetallriken men köpte den inte av någon konstig anledning. Och sen ångrade jag mig direkt samma kväll. Så jag åkte tillbaka och så köpte jag den här tallriken och det var väl tur kanske att jag inte köpte den första gången, för när jag kom dit andra vändan så hängde den här vackra duken ut ur en av lådorna och jag tänkte att det här blir perfekt i köket. Jag fick ett gäng så här träslevar utav min svärmor också som jag blev väldigt glad för.
Så först hade jag tänkt att jag skulle byta band på dem, men nu när jag har börjat älska rött, min nya personlighet, så tänker jag att jag behåller dem. Och så har vi det som pynt. Nu beger vi oss in i köket och så pyntar vi. Jag köpte den här på loppis och så fick jag de här två utav min svärmor. Så man kanske skulle kunna hänga upp dem. Så här kan det se ut. Fint. Ja, men det blev så cute. Jag älskar hur det blev med duken här. Och med slevarna och det på bordet. Jag älskar liksom massa små röda detaljer. Jag har också hängt hit såklart någon röd liten kökshandduk innan. En lite till. Vitrinskåpet fick ännu en liten röd detalj. Den där känner nu att jag saknar någonting rött här. Så vi har ju bara en liten ynka rosett på den där. Men jag skulle ha någonting här. Och jag önskar att jag hittar de här filerna från när jag redigerade mina katter. För då skulle jag kanske kunna redigera in tomteluvor och byta ut dem. En väldigt nice grej skulle vara om jag hann sy ett förkläde som är rött. Jag har ju sytt det förkläde som jag hade på mig när vi bakade. Som jag visade i en tidigare vlogmas. Och jag älskar det. Jag tycker att jag hade på mig det på julafton förra året. Och det blev så mysigt. Och jag tänker att det kan bli ännu mer om jag har ett rött, plus att det är fin dekoration liksom att ha hängande här. Så att vi får in lite rött i det här hörnet. Nu har vi någonting spännande på gång som jag har längtat efter. Då kan ni skymta någonting här ute. Åh! Jag hörde nämligen om kvällen här att det var ett himla liv utanför fönstret. Jag kunde inte se någonting för det var ju becksvart ute. Och sen lite senare så skymtade jag bara liksom så här grankvistar utanför, så jag var tvungen att gå ut och öppna dörren i mörkret. Och då står en gran lutad mot väggen och det ligger granris utanför och det ligger en liten minigran här nere också för att jag ska få göra kransar och en julgran till oss liksom från våran hyresvärd som är så gullig som har lämnat det till oss. Så att alltså bästa julklappen man kan få, en personligt huggen julgran. I love it.
Jag bara står här och njuter just nu för att det här är min absoluta favorittid på julen. När man tar in granen och man ska börja pynta den och allting liksom faller på plats och det ultimata julmyset infinner sig. Jag och mamma ska till och med ut en till gång och leta gran. Dels till henne men också en till gran till oss. För att förra året så testade vi att ha 2 granar och det var en stor succé. Så det vill vi göra i år igen. Så att vi har en här i matrummet där vi äter och jag pysslar och sånt här. Och som jag tycker är det vackraste rummet av hela huset. Som kräver en gran. Och så har vi en gran då i vardagsrummet som är på helt andra sidan huset där vi hänger mest. Error. Nu ska jag hämta upp julgransgrejerna igen som jag släpade upp samma dag som jag började julpynta och för att sen inse att det bara var julgransgrejer i den och sen var tvungen att släppa ner igen. Och det är den största och mest otympliga lådan utav dem alla. Grattis till mig! Det var någon utav er som tittar som också skrev till mig att hon hade släppt upp alla julgransgrejer och att hon egentligen borde sätta en lapp på så att hon vet det för resten utav åren som kommer. Och det tänkte jag också, jag borde också sätta en lapp. Ja, men sen så kom jag på att mina lådor är ju genomskinliga så jag kan ju använda ögonen också och bara titta igenom. Så ser jag att det är julgransgrejer, men jag gjorde inte det, jag var för taggad. Och hur i hela friden har jag tänkt att jag ska komma förbi här. Jag spelar ett farligt spel. Alltså vem i sitt rätta mind ställer en massa skit rakt utanför dörren här så man inte kommer förbi med någonting och sen pressar sig igenom med den största lådan jag har utan att flytta på något. Jag glömde ju säga att jag också hittade en julgransmatta på loppis. Perfekt. Den har en massa så här korsstygn och sånt på sig som jag kanske inte är jättefan av. Men jag gillar att de har korsstygnat God Jul på. Så att jag tänker att jag kanske skulle kunna bara sprätta bort tomten och det. Och behålla God Jul-texten. Alltså det känns ju hemskt. Hejdå. Har någon suttit och gjort det här liksom och jag bara sprättar upp det. Som en riktig satmara. Grinchen själv. I'm gonna do it anyway. Så jag har varit rätt dålig på att ha girlanger i min gran och har inte tyckt att det har varit några konstigheter eller så förrän typ de senaste åren. När jag känner att det, jag vet inte, att det känns som att det är någonting som saknas där det bara är liksom lite prickigt i granen utav kulor eller saker man hänger. Och att det händer någonting mer när man har girlanger som liksom binder ihop allting eller slår in julgranen som någon julklapp liksom. Trassel. Köpte såna här krokar till julgranskulorna och det är ju jättesmidigt när man hänger men alltså fastnar i allt.
Men så jag har gjort 2 stycken girlanger. En med mina katter som jag julpysslade i en vlogmas, jag tror det var 2020. Och sen så gjorde jag en sån här vanlig, vad ska man säga, flagggirlang. Skitsnyggt! Så det här kan vi ha i granen, men jag behöver också tänka på att det jag ska klä granen med måste ju räcka till gran nummer 2 så att säga. Och det börjar ta slut. Nej, men så att jag kom på jag började tänka, det är inte som att jag kan dra och köpa någon girlang nu liksom. Och jag har inte tid att pyssla någon heller, så jag bara började fundera på vad man skulle kunna använda som girlang. Och jag sparar på väldigt mycket band. Så att här hittade jag som det är någon typ av bomullsband som jag tror att det här var runt de här gardinerna som jag köpte på H&M förra året. Så att de var liksom ihopbundna som en present. Ett band så och så ett band åt andra hållet. Så att jag sparade alla de där. Och det blev ganska så här snyggt i granen nu tyckte jag, bara hänga på lite band. Voila! Så här ser det ut just nu. Jag är så nöjd med min gran. Det enda jag saknar är någonting på toppen. Det får inte plats en stjärna, men man kanske kan göra någonting annat. Jag har lite paket som jag har sparat från år till år. Tomma paket, bara för att ha som dekoration, bara för att det är så fint under granen. Och jag tänkte att det kan bli kanon att ha nu för att den är lite gles ner till, eller vad man ska säga. Plus att jag orkade inte sprätta på den här mattan i bak här. Så tomten är kvar här. Så att jag tänkte att om man ställer lite paket så ser man inte det. Jag brukar också öka på min samling utav sådana här fejkade paket varje år. Med så här presentpapper som är använt innan. Så jag ger bort ett paket till någon och så sparar jag paketet och så slår jag in mina fejkpaket. Och de här behöver ju lite band nu då. Nu ska vi köpa julgran! Hallå! Hej! Det är lite halt på vägarna kan jag säga. Vi får ta det lite lugnt. Ja. Jag gjorde det. Jag kröp i 30-40 på den här vägen här. Det brukar jag även göra utan släpp. Jag tycker det är läskigt. Nej men alltså nu när det är så halt. Ja. Så den är läskig. Ja. Verkligen. Nej, jag sa det. Kaj sakta dig nu. Wow. Julgranar! Woohoo! Hej Värmagården, nu kommer vi. Nu kommer vi. La, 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 la. Nej, jag kan ju ta en jullåt då. It's beginning to look Vinterland, nu är jag här. Min lilla julegran, nu kommer vi och köper dig. Ja, hämtar det lite gosigare. Köper dig under prostitution. Granprostitution! Varför spår den alltid ut? Oh my god. vad fint de hade gjort. Så fint. Alltså det är så mysigt här. Verkligen. Och så kolla så är det lite burkar i blå himmel. Och så vita snö. Alltså, Och på granarna ligger det. Så juligt. Jag dör. Mamma har redan hittat en gran. Vi har nätt och jämt bara kommit fram. Jag klev ut ur bilen, tittade hitåt, såg granen, gick fram och snurrade lite på den och bara, den är min. Den är Den ska jag ha. perfekt. Den är jättefin. Den är jättefin verkligen. Vad ska jag ha för någon då? Jag tar den här mamma. Ja, den får plats med. Det som har så högt. Vi har typ 2,30 i takhöjd, det kommer aldrig gå. Egentligen så är det ju den här höjden som du ska ha. Jag tyckte dock att jag såg någon här borta. När jag kikade runt. Vi ska se. Alltså det här är så underbart. Det var cute. Men den är lite för gles upp till för min smak.
var söt. Kolla toppen. Ja. Lite sned. Men jag tycker den var söt. Ja, men den var söt också. Och den här Den var fyllig. Den var mycket fyllig. Ja. Den var faktiskt jättefin. Här ligger de nu bredvid varandra. Ja. Och så blev jag visst med en liten bebis. Just det. Så söt. Jag har en liten rolig historia när det kommer till det här med gran. För att 2020 så skulle jag göra en story när jag satt och kollade på min fina gran som vi precis hade fått upp. Och så satt jag så här och så råkade jag skriva fel i texten. Så att jag skrev grannen istället för granen. Och sen dess hade jag varit ett stående skämt. Ja, när jag ser våran granne Joel stå där på hans reserverade plats. Wow! Ja, alltid när jag flyttar så är min första tanke alltid: var ska min granne stå någonstans så att jag ser honom som bäst? Joel, kan du lite till vänster? Stackars min granne Joel, alltså varje gång han ser på mig så tittar jag tillbaka så här. Då var jag såklart tvungen att ge honom ett namn. Alltså grannen, stackars grannen. Så att det blev Joel. Joel-granen. Alltså det låter som jul typ. Och så rimmar det på Joel, Noel och Noel. Noel, alltså Noel är ju jul på italienska väl? Franska. Franska, är det kanske på fler språk? Feliz Navidad. Nej. Det var ju inte det. Det var inte spanska. Noel. Nej, just det, franska, ja, precis. Franska. Joyeux Noël. Jag vet att vi ska ha 2 granar, det som är grejer. Men då har vi liksom döpt dem så att, eller, tanken var ju från början kanske att det är ju olika granar som skulle ha hetat olika, men det är ju Joel varje gång. Alltså, och så har vi den andra och då har vi fått massa roliga förslag då från er tittare. Så förra året så hette den Barbro. Så våran andra gran här nu då, hon får heta Barbro den yngre. För jag tänker, varför byta namn när man har fantastiska namn redan? Och hon ska in i källaren nu för att stå här i 1 dygn innan vi kan ta in henne imorgon, söndag. Andra eller på att säga, men det är 3:e advent. Och imorgon så kommer den här videon upp också. Så att det här är sista avsnittet utav Vlogmas för i år. Jag ska gå på lite efterlängtad julledighet. Vill ni hänga med på mer julmys utöver det som jag har postat här på YouTube så får ni jättegärna följa mig på Instagram. Annars så ses vi nästa år. God jul och hejdå!